Guitar Hero live, Benny. Så det är när man spelar gitarr? Ja. Att jag har aldrig spelat Guitar Hero förr. Alltså. Ja, nej, jag trodde att det var Ozzy Osbourne som kom in. Alltså, jag har ingen aning om vad fan det här är för någonting. Vad är det här för någonting? Det är en whammy-bar. En whammy-bar? Det låter som choklad här. Ja, om du inte vet vad det är ska du inte röra det. En enkel regel. Ja. Det här spelet innehåller två olika hovspellägen. Detta heter, det här är viktigt nu Ted, så det ska vara. Det här kommer jag på prov imorgon. Det är som att gå Guitar Hero-skolan. Ja. Är Jack Black med det? Så är GH Live, som ett av spellägen. Mm. Och det är att man står på en scen och spelar med ett band. Som är coverbands, som har sån här licensierad musik. Mm. Och så finns det här andra läget som heter GHTV. Där man, ja. Vad är det för skillnad mellan GH Live och GH TV? Ja, alltså, jag håller på att prata med dig. Okay. Jag vet inte heller vad skillnaden är. Jag ska komma fram till skillnaden, ja, just det. Men vad är den då? GH TV är som musikvideo som man spelar till. Så att, och man kan så spela via streams, så att de streamar ut massor med musikvideo, så spelar man bara med. Ja, Ted. Kommer det här i provet också? Ja. Okay. Det kommer att bli ett väldigt svårt prov. Okay. Jag tänkte hoppa in här i en GHTV-låt. Ja. Alltså, jag skulle aldrig ha blivit skollärare. Fan, det är yrke. Och här ser man på gitarren så har man tre klappar där, tre knappar här. Mm. Hur många knappar var det, Björn? Hur många knappar var det på övre raden igen? Alltså, jag frågar dig hur många knappar det var. Alltså, jag har ju spelat typ alla Guitar Heroes hittills och jag tycker ju det här ser väldigt tråkigt ut. Alltså sådär att det är ju inga färger. Det är bara svartvitt. Guitar Hero är ju, som det alltid är, jättetråkigt att se på. Ja. Press any button. Press any button. Nu gör jag inte det in här. Det går väl där. A new player enter. Nu battlar vi här, Ted. Ja, nu är det riktigt blodig strid här. Båda två ligger så nära botten man nästan kan göra. Att vi får se här. Strong finish! Jag fick two notes streak. Ska man göra det? Det beror på vad du vill göra. Ska man göra det? Det beror på vilken stall du har. Som man sa. Wow. Det gör ingenting. Ja. You rock. 87% hade jag, 45%. Mm. Dåligt. Ja, jag var jättedålig. Men fick du 130 är någon valuta? Vad kan man göra med den? Med valutan? Det här kommer att lära. Vad gör man med valutan? Man kan köpa plays. Och det är att i det här GHTV-läget... Är det som musikaler och teater? Vanligtvis så bara streamar ut vad som helst. Ja. Men om man vill spela specifika låtar... Ja. Så kan man betala för dem via currency som man antingen tjänar i spelet eller som man köper för riktiga pengar. Kallas mikrotransactions, Björn. Jag vet att du aldrig har pratat om mikrotransactions för. Man måste alltså betala varje gång man vill spela en specifik låt? Ja, antingen med in-game credits eller... Oj, vad konstigt att det inte har talats om det här spelet. Herregud, vad håller de på med? Jag börjar snart ranta här av ilska. Men nu ska vi kolla in... Live. Mm. Vill du vara med och spela live, Ted? Om inte vill spela. Jag ska prova att spela en gång. Ja. Oj, nu tryckte jag på någon knapp säkert. Tryck på den där. Så tar vi... Ja, redan nu är jag start på inte använda lillfingret. Ja, alltså man vill ju direkt använda. Jag kan inte ens tappa. Nej. Skulle det inte finnas knappar längre upp på halsen? Ja. Så det här är den moderna tidens Guitar Hero. Ni skolelever lever kvar i det förflutna. Läraren, nu börjar det. Och det som är speciellt med det här GH Live är just den här FMV-sekvensen i bakgrunden. Och beroende på hur man spelar så ändrar det att de här bandmedlemmarna kan bli jättesura om man spelar dåligt. Det är ganska kul. Men överlag, jag håller med att jag saknar färgerna. Jag gillar mera sidledsförflyttningen än höjdled med fingrarna. Ja. Alltså det är en utveckling i alla fall. Ja, men det känns det är inte som att exakt samma sak. Men det känns som en utveckling mot ett sämre håll. Det är någonting med tajmingen och hur symbolerna är gjorda som gör att det känns mer rockband. Och rockband var ju objektivt sämre
i spelkänsla än vad det var Guitar Hero var. Mm. Ja, är det det som är känslan efter det här? Att det är så här, ja. Men det är just det här, för att gamla Guitar Hero var ju så lättillgängligt att det funkar jättebra på fest direkt. Mm. Nu blir det återigen att du måste lära sig en ny grej. Alla måste köpa nya kontroller. Mm. I don't see this really becoming a thing. Jag tror inte på det. Nej, jag spontana känslan är samma som Björn faktiskt. Okej, okay. Nu kör vi hela bandet här. Ja. Jag har gått på gitarr. Yes. Vad är ditt rocknamn, Benne? Benne Rock. Rock Benne. Rock Benne och hans Babel Boys. Ja. Nu kör vi. Ja. Okej, kör hårt nu. Okej, Babel Boys. Nu ska Sveite rinja. There I was completely wasting out of work and down. All inside it's so frustrating as I drift from town to town. Feel as though nobody cares if I live or die. So I might as well begin to put some action in my life. Breaking the law, breaking the law, breaking the law. Som ni märker, så trots alla iterationer av Guitar Hero så ser man fortfarande ut som ett pucko när man spelar. Hur får man bort den här gitarren? Var ska man vrida? Jag ska förstöra den här gitarren om jag ska ha den. Jag har den! Så mycket aggression här!